Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Då är det förhör med Erik Öberg och varsågod och berätta själv. Varsågod. Vad är det jag ska berätta för något? Om du vill berätta någonting själv om händelserna. Nej, jag har inget att tillägga. Så. Nej. Då låter vi till åklagaren att ställa frågor. Varsågod. Så mycket. Erik, vi har ju tittat på lite bilder och lite filmer och lite utredning från de här händelserna. Vad tänker du när du ser det här? Nej, jag tänker ingenting. Du tänker ingenting? Hur kommer det sig? Nej, jag tänker ingenting. Nej. Jag gör inte. Kan du förklara lite mer kring det? Nej. Nej. Jag gör inte. Okej. Och du blev ju gripen av polisen i december och fick åka polisbil och så. Vad kommer du ihåg från den här natten? Vad var det som hände egentligen? Ja. Det står i utredningen vad det är som hände. Okej. Men du har ju lyssnat på det som jag har sagt nu. Ja. Är det någonting som jag har sagt som du inte håller med om? Eller stämmer det som jag har berättat? Det stämmer. Det stämmer. Det stämmer att det är du som har tänt eld, ja, på de här två tillfällena. Ja. Och kan du förklara hur det gick till när du tände eld? Använde du en tändsticka eller hur gick det till? Nej, ingen kommentar. Du har ingen kommentar. Nej. De har ju hittat en botten på vad de tror är en PET-flaska. Har du använt någon PET-flaska när du har tänt eld? Ja. På vilket sätt har du använt PET-flaskan? Fyllt upp den med bensin. Byggt en stubin av toalettpapper. Toalettpapper. Har du placerat de här PET-flaskorna vid väggen eller har du kastat dem på något sätt? Eller hur? Jag har placerat dem vid väggen. Du har placerat dem. Och de här tändarna som du hade på dig, var det de du använde när du tände eld? Ja. Och den här bensinen, jag har ju påstått att du köpte den bredvid VIP. På den här bensinmacken. Stämmer det? Ja. Och var anledningen till att du köpte det för att du ville tända en eld? Eller? Ja. Ja. Och vad hände sen med de här flaskorna som du använde? Tog du med dig dem från platsen? Flaskorna med bensin? Eller vad hände med dem? Jag förstår inte vad du menar. Du sa ju att du använde flaskor med bensin i för att tända eld. Ja. Vad hände med de flaskorna? Finns de kvar och... Eller vad hände med dem? De brann upp. De brann upp. Och gällande den här branden i november, då var du ju inte kvar på platsen när polisen kom. Varför gick du därifrån? Ingen kommentar. Nej. Kommer du ihåg att du träffade en brandman utanför i november, första gången när det blev eld? Ingen kommentar. Nej. Men du vidgår att det är du som har tänt den elden också? Ja. Ja. Och vad hände sen när du hade tänt på elden? Ingen kommentar. Nej. Vi har tittat på en övervakningsfilm här från Panterrummet. Där man ser att någon går från en sån här blå väska med en flaska till... platsen där det eldas. Är det dig vi ser på den här övervakningsfilmen? Ja. Ja, det är det. Och jag blir lite nyfiken på vad skälet är till att du har eldat. Ingen kommentar. Nej. Har du någonting emot butiken ICA i Mullsjö? Ingen kommentar. Nej. Okay. Var det så att du ville skada ICA på något sätt? Ingen kommentar. Nej. Okej, jag har inga fler frågor, tack. Tack så mycket för svaret. Ja, tack. Jag och Erik, under förundersökning här i polisförhör så har du nämnt någonting om att du skulle skickat något Facebook-meddelande till dig själv innan de händelserna. Är det någonting som du vill berätta om? Nej.
Där det står mer eller mindre att det inte ska vara någon som blir skadad. Ja. Okej. Hur kom det så att du skickade det till dig själv? Ingen kommentar. Men ville du ha någon form av liksom att det skulle finnas någon bekräftelse på just det här att du inte hade något syfte att skada någon person? Jag förstod inte frågan. Ville du ha det liksom bekräftat någon så att man skulle kunna kontrollera det här just att du inte ville skada någon person? Ingen kommentar. Men det stämmer det att du inte har haft ett sådant syfte? Ja. Ja. Tack, då stannar jag där. Mm. Tack så mycket. Någonting ytterligare från åklagaren? Nej. Nej? Så vi sätter igång inspelningen där. Och då är det vittnesför med Christian Pantzar. Jag lämnar ordet till åklagaren som inleder. Varsågod. Tack så mycket. Christian, det här handlar ju om en brand i december i Mullsjö. Kan du berätta lite vad du känner till om den händelsen? Min minnesbild är att jag arbetade detta nattpass tillsammans med mina kollegor. Jag har en tjänst som yttre befäl, vilket betyder att jag är yttre arbetsledning för det som händer och sker i vårt distrikt där Mullsjö innefattas. Vi befinner oss inne på polisstationen i Jönköping. Jag kommer inte riktigt ihåg vad klockan var, men det var i alla fall mitt i natten. Det kommer ut ett larm om att det brinner vid ICA-butiken i Mullsjö. Och då är ju bakgrunden som vi känner till sedan tidigare om att det varit en brand tidigare mot ICA-butiken eller vid ICA-butikens fastighet tidigare tillfälle. Och man då har inlett en förundersökning om mordbrand vid tidigare. Så jag gör ju direkt kopplingen till att det här är... kan vara samma person eller i alla fall det skulle kunna vara det. Vi drar ju kopplingen och vi växlar ganska rejält. Vi tar med mycket resurser ut till platsen. Vi känner väl att det här skulle kunna vara samma person som gjort det igen eller så är det någon annan. Men vi i alla fall vi reagerar ganska kraftigt på det. Vi är ju i Jönköping med samtliga enheter, eller i alla fall i hyfsat centralt Jönköping. Och det är en bit ut i Mullsjö, så vi går över på då sambandskanalen med räddningstjänst ambulans, då som vi kallar RAPS, som vi har. Vi kan samverka med räddningstjänst och ambulans. Det blir ju samtliga enheter dras ju mot det här ärendet. Mullsjö har ju sina brandmän där ute som är närmare då, så det blir de någonstans som kommer landa först på vid ICA-butiken och liksom, ja, se vad som händer helt enkelt. Vi är väl de som har längst ifrån och det är någonting vi får gilla läget där. Så vi har kört mot platsen och får då rapporterat av jag vill minnas att det är deras styrkeledare som är först på plats. Alltså den som är brandchefen där ute i Mullsjö. Då. Sen kommer hans brandmän en liten stund senare när de har hämtat bilen på räddningstjänsten. Men i alla fall ganska tidigt så vill jag minnas att de säger att det är en person kvar på platsen. Och att det här är mitt i natten i Mullsjö, det är inte mycket folk ute så att de har väl reagerat, jag får känslan av att de har reagerat på att det här är en väldigt intressant person som är kvar i alla fall. Och då försöker jag att meddela att den här personen vill vi ju att ska kvarstanna på platsen. För min minnesbild är att från föregående brand som har varit tidigare så har man gjort en observation på platsen av en person men att man inte har lyckats, den här personen har avvikit från den förra branden. Så min önskan till de här brandmännen är att se till att han kvarstannar på platsen och är det så att han försöker avvika så i alla fall har ögon på vart han tar vägen så vi kan fånga in honom. Och vi uppmanar faktiskt även till att gripa honom, en varsgripa honom då, för det känns så pass
intressant att det här skulle kunna vara en som är skäligen misstänkt för det här brottet. För då har vi fått även att det brinner eller har brunnit. Jag vet inte exakt vilken status branden är på vid fasaden. Sen så på vägen fram så får vi även information om att från att räddningsledaren från Jönköping och deras insatsledare har kommit till platsen och han ger lite mer detaljerad bild av att den här personen befinner sig i närheten och lite hur vi ska komma fram och liksom få kontakt med den här personen. Vi kommer till Mullsjö och då blir ju min initiala arbetsuppgift till kollegorna, eller i alla fall min råd till dem, är att säkra den här personen och även då sen då bistå med hjälp till räddningstjänsten. Vi kommer fram och då uppfattar väl jag det som att den akuta faran för ICA-butiken rent brandmässigt är över. Det är egentligen ganska, man har släckt ner den här branden, det är i alla fall inga öppna lågor, det ryker lite grann. Och vi kommer till parkeringen där och från föregående brand så har du då, man har inte vetat vem den här gärningsmannen var som gjorde den här branden mot ICA-butiken i första läget, utan man har ju, men man har lyckats jobba fram bilder på personen, vilket gör att alla har på näthinnan en ganska klar bild om hur den här personen ser ut. Det har varit bra bilder med en klädsel och jacka. Och det har varit bra foton som vi har haft att jobba med sedan tidigare. Så min känsla när jag rullar in på parkeringen där, det är lite déjà vu-känsla nästan, att det där är ju samma person. Det var lite, jag ska inte säga surrealistiskt, men det blev väldigt rär. Det kom över med att det där är ju den personen som vi har sett på bilder tidigare från den andra branden. Det var samma jacka, det var samma kroppsbyggnad, hårfärg, så det var väldigt mycket som stämde. Och Mullsjö är inte jättestort, så det blev en väldigt så här stark koppling till att det där måste ju vara rätt person. Så det känns ju, då har vi nog rätt person. Det känns i alla fall i det här läget, det är ingen annan. Och vi får inte någon känsla av att det är någon som har sprungit från platsen, från räddningstjänsten, utan de är ganska... Man pekar på det, men ja, det är han som står där. Jag tror att det var en grön jacka han hade på sig, så det var det som vi kände. Men okej, okay, för samtidigt som jag kommer till platsen så kommer även en annan polisbil och kollegor, så de får det direkt. Första uppgiften blir att ni får hantera den här killen då som står där. Det blir er arbetsuppgift. Och sen ger de lite direktiv med att det är ni som ska hantera honom och vi griper honom misstänkt då för den här branden. Och de får lite direktiv med att de ska hantera honom och kläder och så vidare och så där senare, lite senare. Sedan ansluter jag ju med till då räddningstjänstens insatsledare där och vi samverkar på platsen. Vad är det vi behöver göra och hur ser vi på lägesbilden och så vidare. Och sedan gör vi andra moment, vi spärrar av platsen och vi fotodokumenterar lite grann. Sådär. Vi hör en vittnen eller initialt, i alla fall det finns några personer som finns i närområdet som jag uppfattar som nyfikna personer eller som har passerat. Och vi andra patruller som kommer till platsen, eller vi är tre patruller på natten där, så de får arbetsuppgift att hålla förhör med de här personerna och fråga om de har gjort några observationer av vad som har hänt och sådär. Så det är det kvar, sen så platsen förblir avspärrad och sen håller vi den och lämnar över den. Det kommer en dagpatrull sen och löser av oss där ute. Så att inför teknik, vi beslutades tidigt om att den tekniska undersökningen skulle genomföras på platsen. Och sedan lämnar vi på morgonen där och då är vi färdigt operativt ute på plats. Så det är min minnesbild av den här natten och händelsen. Mm. Och det var väldigt utförligt berättat. Jag tror du bockade av alla frågor som jag hade faktiskt. Ja, vad bra. Men jag ska bara dubbelkolla där. Du sa att du hade sett övervakningsfilmer från branden i november, sa du det? Nej. Utan tidigt så fick vi någon bild från ICA-butiken av att en man utanför, det var en stillbild bara, eller ett par stillbilder där man såg ett ansiktsdrag mer. Sedan jobbades det vidare på och sen kunde man få fram bilder från en annan butik. Jag vet inte vilken det var, men då kunde man säga att det här var, så som det presenterades till oss i alla fall, det var väl att det här är gärningsmannen, eller troligtvis gärningsmannen från den första branden. Men det var så det presenterades i alla fall, och det var det vi hade att jobba med.
Och det var stillbilder, det var inte filmer utan det var stillbilder från en övervakningskamera. Så det är det vi har sett eller fått till oss sedan tidigare. Ja, men då förstår jag. Jag har inga fler frågor, tack. Tack så mycket. Jag har svarat någon fråga. Ja, tack. Någon enstaka fråga här. Hej Christian. Hej. Jag tänkte bara höra, det kan vara så att du nämnde det men att jag missade det, men hur lång tid tog det för er att komma ut från Jönköping till Mullsjö där? Ja, det vet jag. Det tar ju en stund och det var vinterväglag och lite halt, men jag ska utan några, men runt 15 till 20, men runt 15 minuter plus minus 5 där, så men mellan 15 och 20 min uppfattning att det tar nästan i den här tiden på året med vinterväglaget. Ja. Och det stämmer då att när ni kommer på platsen så är branden redan släckt? Ja, det ryker lite grann. Alltså, om de har uppbedömning att den är släckt enligt räddningstjänsten. Men jag ser inga öppna lågor i alla fall. Nej, det gör jag inte. Tack, då stannar jag. Tack så mycket. Och inget ytterligare för klagan. Nej. Då stannar vi inspelningen. Och då är det vittnesför med Mikael Blomfeldt. Jag lämnar ordet till åklagaren som inleder. Varsågod. Tack så mycket. Mikael, detta gäller en brand den 27 november. Kan du berätta lite vad du känner till om det? Jag jobbar som styrkeledare, brandförman i räddningstjänsten deltid Mullsjö. Så jag har jour beredskap vid det här tillfället. Så att jag är med och åker på det här larmet och jobbar under hela insatsen vid det aktuella datumet. Jag kan berätta från början till slut. Det kan du göra. Vad ni vill ha. Jag jobbar, utgår hemifrån 2 på natten till den 27 då. Så får jag larm på personsökare. Jag utgår hemifrån med eget utryckningsfordon. Vi styrkeledare i Mullsjö jobbar med en egen bil, en insatsbil hemma. Resten av kåren åker ner till brandstationen och hämtar fordon, så det blir en liten fördröjning. Det är för att vi ska kunna komma ut lite snabbare vid olyckor. Så jag klär mig i hallen och ger mig iväg mot den här adressen. Jag kvitterar att jag är på väg. Anländer till ICA. Jag får ju ett automatiskt brandlarm här nu då. Det är inte någon som har sett någonting utan bara ett automatiskt brandlarm på ICA. Jag närmar mig platsen och ser direkt att vi har rökutveckling över taket på fastigheten. Ser det på håll, så rapporterar mot SOS att vi har någon pågående eventuellt brand i fastigheten. När jag kommer närmare så ser jag att det är någonstans i en 3. Jag kommer alltså norrifrån så jag ser baksidan av fastigheten här. Så när jag kommer närmare så ser jag att rökutvecklingen är någonstans runt entrén och framsidan, alltså parkeringsplatsen till ICA. Och precis när jag passerar fastigheten och tittar ner, jag passerar så jag har fastigheten på min högra sida. Och tittar ner så ser jag att jag har öppna lågor i entrébyggnaden, i taket. Och det står en man nere vid bara ett par meter ifrån den här branden, nere till på min högra sida. Jag tolkar det läget att det är person som eventuellt har ringt in och som har kvarstannat på platsen. Jag kör ner till parkeringsplatsen, parkerar en bit ifrån för att ge lite plats åt andra fordon. Det kom ju mer fordon efter detta. Tar fram en pulversläckare för att försöka göra en första snabb åtgärd på i och med att det är öppna lågor. Jag frågar mannen om han har sett något eller om det är han som har ringt, men jag får inget svar. Personen bara tittar på mig. Jag förbereder brandsläckare och gör en första insats mot branden som är i taket här då. Rapporterar in mot SOS tillbaka och bekräftar att vi har öppna lågor. Vi har fullt rökutveckling inne i byggnaden. Jag ser ju alltså bara den här förbutiksdelen om man säger, och att det är rökfyllt. De larmar på fler resurser, höjer upp så att vi får en mycket fler enheter som kommer till plats. Där frågar jag mannen en gång till att har du sett något misstänkt på plats? Men jag får bara ett svar att ja, det kanske jag har.
Det är det svaret jag får. Blir lite frustrerad men jag fortsätter rapportera. Jag får ingen effekt på min pulversläckare för att branden sprider sig så pass snabbt. Så jag rapporterar och har en dialog med SOS och de styrkorna som är på väg. Så de får en bra lägesbild vad det är vi har att förvänta oss när de kommer fram. Och jag tror klockan är ungefär 11 över här någonstans. 11 över 12. Så fronterar mannen en gång till och frågar, är det du som har gjort det här? Och jag får svar, japp, det är det. Men personen står kvar. Jag vet inte om personen är påverkad. Det upplevs lite påverkad av något slag, så att jag vill inte frontera mer, utan jag bara håller mig lugn och gör det jag ska. Jag meddelar detta över radion att vi har en misstänkt person på plats ungefär vid den här tiden. Jag vill uppmärksamma polisen om att det här kan vara någonting för dem att ta på allvar. Och de frågar om jag kan avvara någon person. Att jag punktbevakar den här personen då. Och jag svarar att jag är ensam. Jag har inga resurser. Vi prioriterar brand och brandbekämpning. Sen kommer mina kollegor ungefär där någonstans 16 minuter över på plats. Och vi sätter igång med räddningsarbetet med att fortsätta släcka brand. Någonstans här så står den här personen står då vid mellan pantburks, det är ett rum bredvid som är pantstation. Och så entrén då, så han står på högersidan mitt emellan där och står alltså stilla och egentligen bara tittar på under hela tiden här. Det som brinner är ju, det finns en liten, det jag ser är en låda där man kan lägga tidningar i inför till butiken då. En plastlåda kan man säga. Därifrån och upp mot taket. Och det är bränt på den här delen. Och en, i hörnet om man ser då. Mot husväggen och när utbyggnaden för entrén. Så jag rapporterar även där att jag är misstänkt anlagd brand. Så att SOS och övriga känner till detta då. Mina kollegor kommer ungefär 16 minuter över och vi påbörjar som sagt släckningsarbete. Mannen flyttar sig där från den här punkten som han har egentligen stått på hela tiden. Och går förbi entrén och ställer sig till vänster om entrén. Det står ett par postboxar om det är någon form av avhämtningsboxar på utsidan. Jag fronterar mannen en gång till att jag vill att du stannar kvar för det finns... Det finns fler personer som skulle vilja prata med dig. Och han svarar att ja, jag kan stanna kvar. Så då ställer han sig på den sidan och bevakar och tittar på vad vi jobbar med. Och någonstans här sen kommer även en insatsledare eller styrkeledare som i mitt fall från Habo, deras första kollega. I och med att jag inte vet, i och med att jag misstänker att det kan vara en anlagd brand så vill jag ha honom springa runt fastigheten. Alltså ta sig hela vägen runt och observera om vi har någonting mer som jag har missat. För jag blir väldigt uppslukad i att bara vara vid entrén. Och där någonstans är en kollega som säger till mig att mannen lämnar och är på väg att gå därifrån. Meddelar SOS detta med och även polisen att personen i fråga lämnar. De vill att vi ska avvara personal att följa efter. Men jag avråder för att vi har fullt jobb med att försöka rädda byggnaden. Så vi har ingen att skicka efter. Men meddelar att han går. Vi har alltså då Coop extra och en femmanhuset om man säger. Två fastigheter som han går ut och lugnt och stilla går därifrån. Sen pågår insatsen om man säger i stort räddningsarbete. Det kommer anläggen med styrkor och vi kämpar på ett antal timmar där för att rädda fastighet. Då. Mm. Och bara lite kompletterande frågor för du har berättat väldigt utförligt här. Men du sa att den här mannen stod några meter ifrån elden när du kom till platsen. Gjorde du någon reflektion kring det här avståndet som mannen stod på? Det enda jag ser är att han står...
den här lilla boxen som jag förklarar som en tidningsbox eller en plastlåda som står alltså i hörnet. Ja, utbyggnaden på entrén mot huvudfastigheten i hörnet där så står den här boxen. Och han backar undan från den. Alltså han står kanske 2 meter ifrån och backar undan lite sakta när jag ser honom första gången. Då. Så att han står ungefär 2 meter ifrån och tittar mot branden. Han tittar inte på när jag kommer eller så, utan han tittar mot lågorna i taket. Det är det jag ser. Brann det mycket eller lite vid det tillfället? Det brann ganska mycket. Är 2 meter tillräckligt avstånd att stå på enligt din bedömning? Det lär nog känna lite värme. Nu är det ju så att det är taket som brinner. Någonting har brunnit nerifrån och upp är min bedömning. Men alltså taket är ju någon meter upp. Så att det är inte så mycket värmestrålning därifrån när du står på marken. Men nej. Ett par meter ifrån. Jag förstår. Och sen så sa du att du trodde att mannen kunde vara påverkad av någonting. Ja, det var min upplevelse för att han tittar och ler. Mina första frågor så tittar personen på mig och bara ler. Nästan hånler i och tittar mig rakt i ansiktet i ögonen. Det, och inte svarar. Men beter sig inte, ska jag säga, berusad på det sättet. Men står väldigt kallt, stilla och bara ler och tittar på mig under hela tiden då. Mm. Och hur tolkade du mannens sinnesstämning? Hur upplevde du den? Lugn. Lite lätt upprymd. Lugn, men upprymd. Men inte våldsam eller nojig, om man säger, med kraftiga rörelser. Utan står still och mest bara lätt hånflinar, om man ska säga ett uttryck så. Mm. Och den här mannen, vad gjorde han under tiden som du försökte släcka elden då innan insatsen kom? Han står stilla och egentligen bara tittar. Med händerna i byxfickorna eller jackfickorna och bara egentligen observerar vad jag gör. Mm. Och står alltså, han är bara någon meter bakom mig för jag måste ju gå fram och komma lite närmare med hantering av pulversläckare. Men han står precis bakom mig under i stort sett hela insatsen. Jag är där kanske 7 minuter innan jag får hjälp av mina kollegor. Och då han är kring mig egentligen hela tiden. Inte går undan eller så, utan bara står och tittar. Och säger han någonting i det skedet? Nej, bara de frågorna. Första frågan, är du som har ringt? Då får jag bara att han tittar på mig. Andra frågan, har du sett något misstänksamt? Ja, det kanske jag har. En så då. Och sen när jag fronterar, är det du som har gjort detta? Är det du som har tänt på? Japp, det är det. Det är de enda ordväxlingen vi har. Jag förstår. Och hur såg den här mannen ut? Kommer du ihåg det? Ja. Kan du berätta? I detta fallet så är det en keps med en hoodie över så att jag ser bara ansiktet. Men ungefär en 100, lite drygt 180 lång, ganska smal, 20-årsåldern. Det är det jag ser. Mm. Och Erik Öberg sitter ju där på andra sidan rättssalen. Känner du igen honom idag? Ja, 100%. 100% säkert? 100%. Okej. Tack, inga fler frågor. Mm. Tack så mycket för svaret. Ja, tack. Mm. Hej Mikael. Hej. Tänkte bara höra med dig här. Du nämner ju att du är på plats ungefär 7 minuter innan du får hjälp av dina kollegor här. Mm, stämmer. Under hur lång tid tar hela det släckningsarbetet? Eller hur lång tid tar det? När jag tittar lite så, för att slå ner den här akuta lågorna så är vi nästan 20 minuter för att få ner mot vad larmet kommer till. När jag är där så får jag ingen effekt med pulversläckan. Jag är väl där cirka 6 minuter över i och med att jag har åkt och har kvitterat hemifrån om man säger. Så 6-7 minuter så är jag där. Jag tror jag har någonstans att 17-18 över så börjar vi få kontroll över den lågorna. För då får jag vatten på av mina kollegor med vattenslang. Efter jag använder pulversläckaren när jag kommer så fortsätter ju branden sprida sig ganska kraftigt efter. Så det är ett hotande förlopp, absolut. Och sen är det ju så att hela insatsen vidare är ju att se till så att det inte börjar brinna in i fastigheten. Så då borrar vi i väggen, försöker få in, vi använder något som heter dimspik. Man borrar och sätter en sprinkler kan man säga in i husväggen och upp mot taket bara för att inte få
branden att transportera sig in i fastigheten då. Okay. Så det är det jobbet som tar längst tid att hålla på med då. Mm. Men då har vi mer resurser sen när de kommer. Okay. Det vi gör är pulversläckare från min sida. De andra börjar med att spruta vatten direkt när de kommer. Och sen börjar vi successivt med att sätta upp en steg och borra i väggen innan vi får hjälp av annan räddningsenhet. Det är isolerat med bara oss i detta läget. Okej. Okay. Ja, men tack, då har jag nog en lite bättre bild. Mm. Tack så mycket. Något ytterligare för frågan? Nej. Nej. Det är förut. Och då är det vittnesförhör med Stefan Andersson. Jag lämnar ordet till åklagaren som inleder. Varsågod. Tack så mycket. Hej Stefan. Hej. Du, anledningen till att jag ville att du skulle höra sig idag, det är för att du ska berätta mer om de här skadeståndsanspråken som Trygg-Hansa har framställt och lite hur ni har räknat ut dem. Så jag tänkte, om vi börjar med den här branden i november, så har ni framställt ett skadeståndsyrkande om 1 500 000 kronor. Kan du berätta lite vad det består i? Ja, det är ju utifrån en kalkyl som J. Bergstrands Bygg AB i Mullsjö har tagit fram till oss. Och det är ju, han har ju kalkylerat kostnaden för att reparera de här skadorna då. Och sen så har han ju angivet i det första beloppet, 1,5 då, att rivningskostnader och deponi ligger utanför då. Och det är ju en anläggning bara på utsidan där då, som har skadat fasaden till höger om entrén plus entrépartier. Och sen har den gått upp i taksarg och in på taket över butiksingången, entrén där, och även skadat den större delen av taksarg uppe på huvudbyggnaden då. Och då har han ju med kostnader att riva. Han har med kostnader för innerväggar och ytterväggar. Både taket utvändigt och invändigt, och lite besiktningsutlåtande från konstruktörer på konstruktionen, stålstommen kan man säga. Och sen har vi med lite kostnader för el, och vi har med kostnader för VVS, den aerotemper som sitter i entrén och som blåser varmluft när dörrar sånt öppnas, som har blivit skadad också, som vi inte vet om den går att reparera eller inte då. Men vi har tagit med kostnader för en ny då. Mm. Sen har vi även vattenskada i butiksdelen, huvudbyggnaden, vid en kundtoalett och lite några väggar där vid förbutiken också. Som de ska reparera också i samband med detta. Och en uppdatering lite på det. Jag fick den här förra veckan, en uppdatering, så är man uppe i med de nedlagda kostnader för rivning och deponi på 1 840 400 kronor då. Och den är daterad 12-22. En kalkyl, men jag tror att jag fick den förra veckan. Okej, nu har vi lite att reda ut här känner jag. Men vi har tittat på en kostnadsberäkning, och det var nog den som du var inne på och pratade om där alldeles i början. Den är på 1 472 000 kronor. Mm. Exklusiv rivning och deponikostnader. Exakt. Och moms också. Givetvis. Exakt. Och det beloppet, det finns kvar om jag förstår det rätt, men det har tillkommit ytterligare belopp. Är det så jag ska förstå det? Ja, han har ju räknat fram nedlagda kostnader för rivning och deponi också då. Mm. Och vad utgår det beloppet till då? Och nu är det beloppet 1 840 400 kronor. Men du, om vi måste strukturera upp det lite grann här. Om vi bortser från den här 1 400 som vi har gått igenom nu. Om vi bara tar rivningen och deponin, vad utgår den posten till? Den är 230 000, har han beräknat den till. Och det är exklusive har moms? Ja. Och det avser bara november? Ex-moms. X-moms avser november. Eller hur? Ja. Ja. Och sen sa du någon ytterligare post där med vattenskada vid toalett och så vidare. Kan du bara stapla upp kort vad det är för åtgärd och vad det är för belopp? Ja, lite kort då. Kan man ta ytterväggarna, då har han 25 449 kronor. Ja, men det som framgår av den här kostnadsberäkningen som vi har fått här, de här 1 472, de behöver du inte ta.
Och där har vi då ytterväggar, innerväggar, yttertak, undertak, diverse underentreprenader och omkostnader har vi där. Så de behöver du inte ta. Men den uppdaterade, det är lite ändrade siffror i den. Okej, men då kan vi nog ta dem ändå då. Ytterväggar 25 449. Inneväggar är 101 670 kronor. Nu får vi ta det lite lugnare. Inneväggar... 101 670 kronor. 670, yes. Yttertak 480 663. 480 663. Och undertak 55 473. 55 473. Och sen har han diverse, och det är ju både väderskydd och intäckningar, inhägnad och lite sånt då. 597 300. 597 300. Det är diverse. Mm. Och sen har han underentreprenörer 187 000. 187 000. Och sen har han omkostnad 162 843. Omkostnad 162 843. Mm. Och sen har han upparbetade kostnader för rivning 230 000. Och så 200, det var det du sa där, rivning och deponi. Ja, ja. Och då är det totalt 1 840 400. 1 840 400. Ja. Så det är den skadan ni har haft i novembertillfället? Ja, precis. Ja. Och det är exklusive moms fortfarande alltihopa? Ja, det är det. Har det dragits någon självrisk från den, eller är det när självrisken redan är dragen? Den är inte avdragen här, utan det är en total beräkning på hela kostnaden. Så våra kostnader kommer ju att bli minus självrisk här då. 525 000 kronor. Självrisken är 525 000 kronor? Ja, de har 10 basbelopp i självrisk. Yes. Så eran faktiska skada har varit 1 840 400 minus 525 000. Mm. Stämmer? Bra. Då har vi rätt ut novembertillfället. Om vi då gör samma sak i decembertillfället där, om vi struntar i den här kalkylen som vi har i förundersökningsprotokollet, så du nämner post och belopp på decembertillfället också. Då gör vi likadant där. Yes. Då är det ytterväggar. Mm. 44 917 kronor. Ytterväg 44 917 kronor. Ja. Yttertak 360 350 kronor. Yttertak 360 350 kronor. Ja. Diverse. Mm. 51 700. 51 700. Undertak 94 600. Undertak 94 600. Omkostnader 36 762 kronor. Omkostnad 36 762 kronor. Och sen har han upparbetade kostnader inklusive rivning och deponi på 200 000. 200 000 blankt. Mm. Och då gör det en totalsumma på 788 300 kronor. 788 300 kronor totalt. Och så minus de här 525 igen då. Ja. Så, nu är jag ju inte så snabb på huvudräkning. Men då är er en faktiska skada då diffen mellan 788 300 och 525 000 kronor. Stämmer det? Ja. Bra. Och då ser jag att det blir ju lägre belopp än vad jag har framställt i stämningsansökan. Är det så att det är de här beloppen som du nämner nu som du vill yrka ersättning för istället? Ja, precis. Ska jag bara räkna ut dem lite snabbt här så att vi kollar på det innan du försvinner. Ja, 263 300 är ju skada nummer två. Ja, men jag tänker vi tar dem punkt för punkt här. Men då får jag den faktiska skadan på novembertillfället till 1 315 400. Är det det beloppet ni vill yrka ersättning för? Mm. Ja. Jag ska bara räkna ut den andra också.
då för den andra till 263 300. Ja, precis. Så, men då justerar jag ert yrkande så att det är de beloppen det avses. Mm. Och alla de här kostnaderna som du har nämnt, har de varit nödvändiga för att reparera skadorna efter bränderna? Ja, det har det. Det har det. Så, jag har inga fler frågor, tack. Mm. Tack så mycket. Men så att få svaret på någon fråga? Nej, tack. Inga frågor. Nej. Då tackar vi så mycket för din medverkan. Har ringt upp och haft förhör.